Här ska jag bestämma de här vinklarna som är markerade. Så jag ska bestämma den vinkeln och bestämma den vinkeln. Här har jag en medelpunktsvinkel som är 180 grader. Det är en rät linje genom den här medelpunkten. Och Det gör att randvinkelsatsen ger då följande. Att den här vinkeln är hälften så stor som den där vinkeln. Så vi har 90 grader där. Vi kan kalla den här för vinkeln V. Att vinkeln V är 180 grader genom 2 som är lika med 90 grader. Sådär. Och så har vi vinkelsumman i en triangel. är 180 grader. Och då har jag att den här vinkeln, den vinkeln och den vinkeln tillsammans ska bli 180 grader. Eller om man så vill så får man att den vinkeln och den vinkeln är lika med 90 grader. Men jag tar den långa vägen här. Sådär och jag får då att Nio stycken x är lika med 90 grader. Så gör det att x är lika med 10 grader och inget annat. 10 grader. Jag var på väg att fortsätta. Och det gör det att den här vinkeln då blir 50 grader och den där vinkeln där då blir 40 grader. Så svar. Vinklarna 5x är lika med 50 grader. Och den som är 4x är lika med 40 grader. Så vinklarna som eftersöks är alltså 50 grader och 40 grader.